Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara till dagens FIFA-video. Idag är det torsdag, ni vet vad det betyder, Division Rivals och Weekend League-belöningar. Det här var faktiskt min bästa Weekend League-placering än så länge i år. Jag slutade alltså 28, med lite mer flyt och lite mer tur hade jag nog faktiskt kunnat sluta på en Elite-placering också den här veckan. Jag kom upp mot ganska bra motståndare i slutet också, så det var kanske därför jag inte riktigt slutade Elite. Men det hade varit ganska sjukt om jag hade gått från att sluta liksom guld 2 till typ sluta Elite liksom bara på en helg sådär. Förhoppningsvis så kan vi ta Elite i helgen i alla fall. Jag har ju köpt Ronaldo nu i alla fall, så vill ni se mitt nya lag så gå in och kolla på min senaste squadbilder som jag släppte igår. Och nu är det som sagt så att vi har ju guld 1 belöningar plus att vi har rank 1 belöningar från division 4. Och vi har ett väldigt bra team of the week för er som inte har sett det, så tänkte att vi ska ta och gå igenom det här. Och vi har ett väldigt stabilt team of the week måste jag säga. Jag tror det är totalt 10 walkouts av alla 11 i startelvan. Den enda som inte är walkout det är faktiskt Bakayoko. Men till att börja med i mål då så har vi faktiskt Färman. Vi har infon Piqué, vi har Carvajal som ser riktigt bra ut måste jag säga. Han är till och med extinkt. Och så har vi Kilini som sagt som får sin första inform för året. 300k kostar han. Det ser ut som ett ganska bra mittbackskort måste jag säga. Höger mittpositionen så har vi Gnabry. Han är också extinkt faktiskt, men han har ett väldigt bra kort måste jag säga. 92 pace, 83 skott, 87 dribbling, 70 fysik, 4 stjärnor felfot, 4 stjärnor finter. På mitten så har vi Bakayoko. Hans kort ser faktiskt ganska bra ut måste jag säga. Ser ut som en ganska stabil CDM och han är fransk vilket kan göra att han blir lite nice länkar och så vidare mellan Serie A. Vi har en till mittfältare, vi har alltså Valeri ifrån Portland Timber. Ser ut som ett ganska bra kort, synd bara att han är MLS så att han inte kommer bli använd typ. På vänster mittpositionen så har vi Soleimani ifrån Young Boys. Det här kortet ser extremt bra ut. Det är synd bara att han är från ett så pass dåligt land och liga. Han är liksom från Serbien och han spelar i schweiziska ligan, så inte jättebra liga eller land. Han har dock ett väldigt schysst kort. 88 pace, 82 skott, 83 passning, 85 dribbling, 64 fysik. Så ett väldigt bra kort då. Och det mest intressanta kortet, eller ja, de mest intressanta korten hittar vi uppe på strikerpositionerna där vi har Iago Aspas strikerkort som ser faktiskt ganska bra ut måste jag säga. Han är 1,75 lång, han har 83 pace, 89 skott, 81 passing, 88 dribbling och ser ut som ett ganska bra kort helt enkelt. Iago Aspas tycker jag borde gå till något annat lag än Celta, för jag tycker han är lite för bra för Celta Vigo. Men här har vi nog det bästa kortet, eller vi har det bästa kortet här den veckan. Alltså inform Abomeyang, och det här kortet ser helt sjukt ut måste jag säga. 95 pace, 85 skott, 77 passning, 82 dribbling, 71 fysik, 4 stjärnor felfot, 4 stjärnor finter. Får jag det här kortet i mina playpicks då vet jag inte riktigt var jag tar vägen. Det ser ut som ett helt insane kort och han kostar så mycket som 600k typ. Det är väl lite helt illa ändå. Typ som hans player of the month nästan. Som den tredje och sista strikern då så har vi, jag tror det är Värnes tredje inform till och med det här året. Han kostar alltså 350k ungefär. Och det här kortet ser också verkligen helt sjukt ut. 96 pace, 86 skott, 74 passning, 87 dribbling, 71 fysik. Han har inte 4 stjärnor finter, vilket gör honom lite sämre, men han har ändå 4 stjärnor felfot. Och därför tror jag att man kan använda Werner ganska mycket. På bänken är det inte super mycket kul. Det är Vida, vi har Hernandez också från West Ham. Reserverna ser ju inte så jätteroliga ut. Bara Abraham typ från Aston Villa som är utlånad från Chelsea. Annars är det väl ganska tråkig avbyta bänk och reserver. Men startelvan är riktigt stabil måste jag säga. Jag vet inte om det har varit så här många walkouts i startelvan än så länge på det här årets FIFA. Men i alla fall vi ska ta och hämta våra belöningar faktiskt. Så jag tänker att vi börjar med att hämta våra FUT Champions player picks. Och sen tar vi och hämtar våra packs ifrån Division Rivals. Och som ni ser här, FUT Champions Weekly-ligan, guldet vart jag den här veckan. Ganska nöjd med det faktiskt. Och då får vi 2 stycken spelarval. Vi får 200k pack och så får vi 50 000 mynt. Och såklart så kvalar vi in till nästa veckans Weekend League. Okej, vad vill vi ha härifrån då? Ja, egentligen så bra som möjligt. Jag vill ju gärna ha en Abomeyang, men vi får se helt enkelt. Vi kommer ta och välja första playpicken. En Werner, Abomeyang. Jag hade gärna tagit en Kilini också, men det är mycket högt ratade spelare. Vi får se helt enkelt. Jag vet att guld 1 brukar inte så vara så speciellt bra playpicks, utan det brukar vara bättre i guld 2. Men nu tar vi alltså den första playpicken. Kan vi få någonting bra? Aj, det var riktigt dåligt det här alltså. Angulo, Martin, Skov, Abraham. Frågan är om vi kanske tar Martin, tror jag faktiskt. Han ser bäst ut av de här. Han är högst ratad. Abraham kommer jag inte använda alls. Vi tar nog Martin på första playpicken. Vad kan vi få den andra playpicken? Kom igen nu då. Snälla ge mig någonting bra. Aj, Chicharito eller Vida. Frågan är vad vi ska ta här då. Terode, Hernandez, Vida eller Skov. Jag tror nog faktiskt att vi kör på en Vida ändå. Han är 83 ratad. Eller ska vi köra på Chicharito? Vi tar och kör på Chicharito då. Han är från Premier League. Han är 82-ratad. Vida var högre på 83. Men jag tar nog på att köpa honom istället ändå. Och det betyder alltså att vi får 2 stycken 100-pack från det. Så ska vi ta och hämta våra belöningar från Division Rivals också. Och då är det som sagt rank 1 som vanligt. 65 000 mynt, ett megapaket, ett sällsynta spelare, ett guldspelarpaket Elite i alternativ 2. Och så alternativ 3 är samma fast de är untradable. Så vi tar alternativ 2. Hämtar ut lite mer packs vilket gör att vi har totalt 5 paket tror jag och öppna. Vi ska ta och kolla helt enkelt hur rankingen blev också. Jag hade 24 690 och rank 1 slutar på 22 330, rank 2 på 14 750, rank 3 5 550. Men jag tycker alltså rankingsystemet börjar bli så lågt, alltså det börjar bli lägre och lägre poäng för varje vecka som går och det kanske har med att mindre folk spelar Division Rivals under veckorna. Men som sagt, nu är det ganska lätt att få rank 1 tycker jag, man behöver inte spela supermycket för att bli rank 1 vilket alltid är nice såklart. Men som ni ser, 5 stycken paket, vi har alltså ett guldspel paket Elite, ett 50k-pack, 2 stycken 100k-paket och ett vanligt megapaket. Frågan om vi kanske tar och börjar med, vi kör megapaketet till att börja med. Det är alltså 30 kort, 18 sällsynta. Hoppas på att få någonting bra i de här. Kom igen nu då, det är ingen walkout i det första paketet. Det är i alla fall en border. Ska vi se om det är en inform. Det är ett vanligt kort, Argentina kom Banega, just det. Jag tänkte, vem kom från Argentina? Se om han kostar någonting. Nej, typ ingenting. Vi tar och sparar honom faktiskt för att jag tror det kommer komma SPC snart. Nej, det var väl inget speciellt bra i det där paketet måste jag säga. Vi tar och discardar alla grejer som jag inte kommer använda. Skickar resten till klubben. Då har vi alltså ett guldspelarpaket Elite, ett sällsynta spelare, 200k-pack kvar. Guldspelarpaket Elite brukar aldrig få någonting bra i de här. Och det verkar jag inte få den här gången heller. Det är i alla fall en border. Ska vi se vad det är för land. England, kom. Är det Della Ali? Amena är... Della Ali, Kepa, Kramaric. Frågan är, han verkar gå för typ 6000 coins ändå. Det är ju faktiskt helt OK för att vara 84-ratad. Vi lägger upp han för 6000. Så där, sapp bort med honom. Kepa kan vi ta och spara i klubben. Vi tar nog faktiskt och sparar alla de här i klubben så man har till lite SPCs. Jag blir av med så mycket spelare nu så det är viktigt att spara ganska mycket spelare. Så det är alltså ett 50k-pack och 2 stycken 100k-paket kvar. Vi tar 50k-packet, det är alltså 12 spelare. Alla sällsynta, kan vi få någonting bra? Det är ingen walkout från det här. Det är i alla fall en border, ska vi se vad det här är för något. Tyskland, mittback, är det Jonathan Ta, 83-ratad. I ett 50k-pack och vi får en 83-ratad spelare som högst, det är riktigt dåligt. Ja, det här var ju ett av de sämsta 50k-packen jag någonsin öppnat i princip. Det var väl ingenting bra här, Kruse, Gelson, Martins, Kollarov, Ben Yedder, Wernblom, Bürki. Ja, det här var riktigt dåligt måste jag säga. Vi tar och skickar det här till klubben faktiskt, nu har vi bara 2 stycken 100k-paket kvar. Och jag känner inte att den här pack-openingen har levt upp till sin potential helt enkelt. 2 stycken 100k-paket alltså, det är första gången jag öppnar 100k-pack som jag inte köper faktiskt. Så det ska bli kul att se, vi tar första paketet nu. Kan vi få någonting bra i det här? Det är ingen walkout, men alltså va? Oj, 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 vad är det i då? Sverige, forward. Nej men du skojar, så får vi slatt. What? Vi får alltså 85-ratad Zlatan i vårt 100k-pack. Det är första gången jag packar Zlatan i år. Om jag ska vara ärlig, jag har inte packat honom tidigare. Så det är lite coolt ändå måste jag säga. Men det är ju inte det man förväntar sig kanske i ett 100k-pack och packa Zlatan. Ska vi se, vad går han för? 8000 typ. Ja, typ runt 10 000. Vi får Rui Patricio, Felipe Andersson. Dubbletter, hur ser de ut då? Inget speciellt där, Casillas. Ja, lite coolt ändå att få Zlatan, men det är inte så att jag vill ha Zlatan i mitt 100k-pack direkt, wow. Okej, Zlatan, det var första gången jag packade honom på FIFA 19. Nu ska vi se, sista 100k-packet har jag alltså vunnit 20 matcher av 30 möjliga för att få Zlatan som mitt bästa pack den här veckan. Hoppas inte det, kan vi få åka nu? Kom igen, ni snälla, ge mig åka. Nej men det är helt otroligt, det är helt otroligt. Jag orkar ärligt talat inte. Spanien, målvakt. Ja men alltså, Pepe Reina, 83-ratad i ett 100k-paket. Jag fick inte en enda walkout på de här riktigt, riktigt bra packen. Jesse Lingard, Visca Pastore, dubbletterna, Kollarov. Ja men alltså, det här är det värsta jag har sett på hur länge som helst. Riktigt, riktigt dåliga playpicks, riktigt dåliga packs. Bara 85-ratad som högst. Och det var nog faktiskt sant, guld 1 är nog de sämsta belöningar som går att välja. Jag har fått bra i guld 2 nu, 2 veckor i rad. Både Van Dijk och Douglas Costa. Men det är så konstigt för det verkar vara jättemånga som får bättre rewards typ i guld 2 och guld 3 än vad det är i guld 1 och elit 3. Jag vet inte varför det är så. Men som sagt, det här är det laget som ska försöka ta mig till elit den här veckan. Om ni vill se när jag går igenom laget spelare för spelare så finns det att kolla på en squadbild helt enkelt. Men här är laget med Ronaldo, Dybala, lite allt möjligt. Nu ska jag faktiskt ta och uppgradera Mahrez. Så vi får in hans andra inform helt enkelt. Lämna en kommentar vad ni fick era playpicks. Hoppas ni fick bättre än mig i alla fall. Glöm inte att prenumerera om ni är helt nya till kanalen. Vi ses i nästa FIFA-video. Ha det gött. Tjo!